Vad har du uppfunnit för någonting? En bollskjutare. Som, för att det är tråkigt att stå i... Om det, liksom, man skjuter mot en vägg, liksom, det är inget roligt att försöka ta bollen när den studsar. Utan då uppfann jag den här skjutan. Så den skjuter iväg bollarna automatiskt. Jag har arbetat varje dag några 6-7 timmar varje dag nästan. Är du nöjd nu med slutresultatet? Den blir bättre än förväntningarna.